Nu ska jag göra kurdisk yoghurtsoppa. Och jag ska hälla i en liter naturell yoghurt. Har du ätit det här förut? Det har jag ätit jättemånga gånger som barn. Jag har lärt mig det av min mamma. Åh, då kan mamsingen vara lite extra stolt idag. Ner med ett ägg och en matsked vetemjöl och mixa ihop med yoghurten. Nu kommer den jobbiga delen. Mm-hmm. Rör om den hela tiden tills den börjar koka. Annars skär den sig. Aha. Man brukar säga att killar inte har en bra simultanförmåga. Men det har jag. Kolla. Jag har två saker samtidigt. Ja, tre saker? Du kan ju skryta om det samtidigt. Nej, jag är impad. Den kokar. Och när den kokat upp har nu man i kokta gröna linser och jasminris. Sen ska soppan kryddas med peppar. Cayenne! Ingen turkisk peppar förstås. Finmald röd feferoni och smulad köttbuljong. Är soppan klar nu? Ja, soppan är klar. Mm, jag kunde ha gjort det bättre. Jaså? Det var inte riktigt lyckan. Tycker inte jag själv. Aj då. Men det är ju inte helt klart än. Enligt Numans mammas recept ska det även vara brynt smör med oregano ovanpå soppan. Sådär ja. Det är klart för servering. Då kör vi. Kvällens förrätt är yoghurtsoppa.